bara inne, Kroos kan han vara inne. Nej, det var han faktiskt inte. Fan, vi har väl två otroligt viktiga frågor. Ja, det är det verkligen. Det är matchboll här nu som sagt. Kvitterar den till 3-3 nu. Nu är de ute efter kniven! Nu är de ute efter kniven! Ja, nej! De missar den! De missar den! Åh, vad synd! Vad synd! Det var mycket ambitiöst där. De måste ju hitta kniven på Bangol. Ja, jag tror faktiskt. Matchens första ace.